Känns som att bakom en helt ny video, och idag så ska vi köra karriärläge med Djurgårdens IF. Och ja, vi kommer att köra på legendariskt 6 minuter. Så vi kör, let's go. Här ska vi välja försäsong, vi kommer ta den dyraste med 490. Så det blir väl ungefär 4 miljoner. Vi kollar till truppnavet. Vi kommer att sälja Alexander Vasjutin, för han är redan klar att lämna. Vi kommer sälja Check. Vi kommer att sälja Hjalmar Ekdal. Tagesson kommer vi låna ut. Findell kommer vi sälja. Banda kommer vi sälja. Ademi kommer vi låna ut. Domboja sälja. Kalle kommer vi sälja. Edvardsen ryktas bort till Serie A, så han kommer vi också sälja. Och Jolas Oro kommer vi också sälja. Vi kommer förlänga kontraktet med Haris Radetinac. Kommer förlänga det med 2 år. Han kommer bli rotation. Okej, det går de med på, bra. 2 år. Ingen förlängning. Då får han 1 år. Yes, 1 år. Han får... irritation. Varför det? 2400. Yeah. Okej, vi ska gå igenom här nu. Vi har övergångsnavet. Vi har Oliver Berg, Jakob Bergström, Carlos Moros Gracia som redan är klara för Djurgården. Sen har vi Lukas Bergvall, Theo Bergvall och Wilmer Odefalk också. Men de kan inte få in tyvärr. Så jag la in Adam Andersson, Joel Andersson som högerbackar. Om vi skulle kunna ta in någon av dem så vore det perfekt. Hussein Ali, höger ytterback, 19 år gammal. Det vore bra. Godta. Ja, jag... ja, 5000 i lön bara. Vad har han för rating dock? Det är den stora frågan. Vi får han för 0. Det är perfekt. Vi kunde inte scouta honom tyvärr. Vi får ett A på den här värvningen. Så han kanske är högt ratad. Vi får se. Vad är han? 70? Ja, men det är ändå... det är jag nöjd med. Det låter rimligt. Vi får in Chavez. Vi får in Chavez. Chavez kanske man säger. Jag vet inte. F. Vi fick ett A på den här värvningen också. Rating 78. Det känns inte som att vi kommer få ett A på den här värvningen dock. Jag vet inte varför. Prisbetyg. What? Vad var han för rating då? Lånebud på Ademi. Det kan vi gå med på. Låne med köpoption. Anta budet. Viktor Eriksson är klar. Halleluja, säger jag bara. Vi kommer säkert få D eller någonting på den här värvningen. Fick ett C. Ja. Jag är nöjd. Jakob Bergström. Försöker med 380. Nej, jag tror tyvärr inte de kommer gå med på det. Pontus Almqvist, 2 miljoner. Vi ska ta in Pontus Almqvist. 1 miljon 500. 750, det är sista budet. 800, okej. Kommer säkert... vi... jag vet att det här inte är ett... alltså, Djurgården vill nog inte ha honom i verkligheten. Men tänk att vi gör en rolig grej av det. Irritation, varför är det irritation för? Moros Gracia är klar. Jag känner typ att jag vill sälja Danielsson eller Lövgren. För nu har jag ändå fått in eller Danielsson vill jag inte sälja. Men försäljning av Findell. Säg inte nu att du har tackat nej till det budet. Någon är såld. Är det Findell? Det är Findell. Varför fick jag inte det laget? Jag kunde ju fått med. Jag skulle inte acceptera det där. Jag kunde fått 6,2. Men frågan är vart han ska spela. Och han kommer spela på mittfältet. Han kommer spela på mittfältet. Anton Kralj. Yes, vi kan förhandla man också. Let's go. Godta 4 år. Let's go. Aj då.
Men han vill ha 650, vad är det för skillnad? På riktigt, vad är det för skillnad? Säg till mig. Gotansk och sporadisk. 3 år. Du kommer vara en ikon i Djurgården. 100%, du kommer kanske inte få spela så jättemycket nu hos mig. Men jag ska typ låna ut han direkt. Egentligen. Vad får för betyg då? Det. Vi har gjort en del bra värvningar. Vem är såld nu då? Ademi. Han får spela i tyska ligan. Blir spännande att se hur det går för han där. Och någon mer. Asoro. Vi tackar Asoro för allt han har gjort i Djurgården. 4,3 miljoner. Vad får vi för betyget? A. Yes, vi får ett A. Bästa möjliga, 4,4. Vi simulerar försäsongen och spelar när vi gått vidare. Djurgården, kom igen, kom igen. Jag hoppar nog in i andra halvlek beroende på var det står. Och vilken räddning av Zetterström är det som står. Åh, han räddar den igen. Varför kör Almqvist höger ytter, va? Nej, de gör mål. FK Järv. Aj, han var offside. Yes, bra. Killa, vad gör ni för något? Vad gör ni för något? Nej, det är 2-0. Nej, vi hoppat resultat. Det här gick inte bra. 3-0 vinner de med. Tur att det är försäsong och inte allsvenskan, om jag säger så. Ah, han går till West Bromwich. Ja, kom igen. Piotr. Åh, det är så nära att vi är mål. Vi kör offensivt, tänker jag. Får vi se hur det går. Let's go. Kom igen. Vi måste vinna den här matchen för att gå vidare i kuppen. Där hittar vi. Han missar. Vem är nummer 21? Kom igen nu. 30 minuter spelade. Nej. Åh, han missar. Vilken tur vi har. Yusuf! Han var offside. Åh. Kom igen. Piotr, försvara. Åh, var det ett skott? Det var nog det konstigaste skottet jag sett. Nej. Nej, han fintar bort mig totalt. Ja, bra brytning. Där har vi Chavez. Han ska väl kunna... Vad är det för usel bra brytning? Passning till Pontus Almqvist som gör första målet i Djurgårdströjan. Han sätter ditt första målet i Djurgårdströjan. Det är så fantastiskt. Det är så fantastiskt att han får göra mål också. Sätter igång målskyttet på försäsongen. Oh, bra Jakob. Widell Zetterström som gjorde landslagsdebut igår den 12 januari. Aj, vad är det för... Aj, och så släppa in mål. Där är Piotr. Oliver Berg skjuter och det är inte långt utanför. Han istället samma gamla skottfinten och skjut i mål. Han gör mål. Yusuf! Nej, det var inte Yusuf. Vem är det här? Jo, det är Yusuf. Yusuf gör första målet i Djurgårdströjan han också. Yusuf i 61 matchminuten. Här är vi Bergström. Ut på högerkanten. Bukari. Jag vill att alla offens... Alltså, vad är det för usel touch? Om man inte hade tagit den där... Skjut Mange. Åh, vilket mål av Magnus Eriksson! Kaptenen dundrar in 3-1 målet. Vilket vackert mål det där är. Det är helt sjukt. Han bara bang. Hör du, skicka in bollen. Aj. Och stolpen skickar han den i. Det är 91. Kan vi hinna göra mål? Det är frågan. Banda tog över kaptensbinden. Där har vi jag. Aj, vilken dålig pass av Banda. Snabb simulera matchen mot irländska lag. Vi vinner med 3-1. Almqvist, Bukari och Oliver Berg mål. Det är bra. Det är viktigt.
Vem är det där på tifot? Vem har vi gjort tifo av? Och om vi inte hade värvat 111 nya spelare så hade jag kanske kunnat veta att... Varför gjorde de inget tifo på... Typ Eriksson eller någonting? Nej, de gjorde... Ah, det är offside. Vilken tur vi har där. Bra! Jakob. Fin räddning där. Almqvist. Åh! Spring! Ah. Aj, aj, aj. Bra Jakob. Igen. Här har vi Bukari. Hur kan Nanasi hinna i kapp? Almqvist. Spring Almqvist. Nej, det är så nära. Varför tar han så dålig touch? Oj, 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 oj. De här snubbarna har gjort det förr, va? Nej! Elias, gå inte bort dig! Åh, bra Piotr. Nej, bra Jakob. Piotr, kan jag ha sagt åt Piotr för mycket? Där har vi en snabb spelare. Åh, den går in. Den går in. Ah, det är hörna. Åh, vad skulle jag gjort där egentligen? Eriksson med inlägget på mackan och den går utanför. Danielsson. Vem är det här då? Piotr. Mackan mot Nanasi. Bra. Ah, de blockerar bort med bollen. Bra Piotr. Där är vi Berg. Berg till Mange. Som inte möter. Eller så är det en lös passning där. Åh, vilken brytning av Eriksson. Tur att vi värvade honom. Men möt bollen nu. Kom igen killar. Ni vet väl ändå hur man möter en boll. Ja, nu har vi jätteyta. Nu har vi jätteyta. Hitta Almqvist. Almqvist skjuter och det är räddning av Friedrich. Varför sprang jag inte mer? Kom igen, kom igen, kom igen. Ah, det är mål. De gör 1-0. Där kom han just. Nej! Hur kan du slå en så dålig pass, Eriksson? Ah, det är... Åh, han missar. Sentackling där. Vart är Piotr? Åh, herregud. Det kommer bli mål. Pff. Va? Nej, nej, nej. Känns som att det blir mål nu. Här, de kommer passa. Kolla nu. Hopp! Oh my god. Vilket mål de gör. Brr, vilken räddning. Kom igen nu killar, vakna. Hitt ut på Almqvist. Pontus Almqvist. Pontus Almqvist skjuter i mål. Pontus Almqvist sätter dit 1-2. Kom igen nu. Pontus Almqvist, han är stekhet just nu. Bergström, banda. Bergström skjuter. Där och det är räddning av Kalmars målvakt. Aj, aj, aj. Aj, aj, aj. Vi kunde ha gjort mål där. Men också gör de mål istället. Det blir 3-1. Den spelar vi nästa match. Yes, vi får in Larsson. 740 000. Vi har svenska kuppen mot AIK. Men vi kör det i nästa episod. Kalle Holmberg lämnar. Så ja. Vi får ett A på den. Men vi kör AIK-matchen i nästa episod. Så syns vi i nästa video helt enkelt. Vi tar den där. Vi kom 3 alltså. Okej, men vi syns i nästa video. Glöm inte gilla, prenumerera och dela. Och säg vem vi ska köpa och sälja. Så syns vi. Hej då!